Har ni det bra igen? Yeah.
så jävla mycket att ni kom hit. Tack alla ni som kom till den här pre-party idag. Det är för fan. Vilken jävla line-up. Det är fan inte dumt. Wasp. Fy fan, ett av mina favoritband. Men någon som ser mig i mina tröja här. Vem är det på tröjan? Vem är det på tröjan? Sivert Öholm! Jag tog den här dagen till ära. Jag ritar faktiskt den här själv. Sivert fick faktiskt syn på den genom gemensamma bekanta. Jag frågar mig inte. Och han var så glad när han såg den så han ville ha den. Så jag skickade originalet till honom. Och sen dog han. Men vi vill hylla Sivert här ikväll för det var han som gjorde hårdrock så jävla tufft när jag gick i skolan. Vi har faktiskt en ny skiva på gång och den är typ helt inspelad. Jag vet att det har tagit otroligt jävla länge och ni var otroligt, vad heter det, tålmodiga. Tack som fan. Den kommer snart, det är bara lite solo för Simon och sen ska den mixas. Sen ska den släppas på ett bra datum där skivbolaget tycker att vi kan tjäna pengar på den. Ja. Men, som en liten ursäkt från oss att det har dröjt så länge så, kanske ni behöver en av de nya låtarna? Det här är en låt från kommande skivan som heter Midnight Hour. We'll be right back.
så jättemycket. Fantastiskt. Var det någon som glömde att sjunga? Det är väl ingen som står och röker i publiken nu? Va? Vi tänkte ta med rökmaskin, men det skits ju. Nya direktiv. Jävlar den som bryter mot någon regel. Det är ju det hårdrock handlar om. Följa alla regler, eller hur? Nej, det är ju inte det. Hårdrock handlar om att göra Sivert Öholm lite arg. Så om det är någon som vill röka ikväll, det går skitbra för mig. Jag kommer inte bli kränkt, jag lovar. Jag har ju blivit ganska väl uppfostrad faktiskt. Kan man inte tro, men det finns faktiskt två personer här som är skyldiga till att jag står här och håller på och låter en jävla massa och högt som fan. Och det är faktiskt mina föräldrar, så jag vill att ni ger dem en applåd! När morsan och försökte plugga så spelade jag trummen högt som fan. Och farsan fick lägga alla sina pengar på instrument. Det var ju trots allt bara arbetarklass. Men så här går det när man får uppfostra barn då. Tack som fan ska ni ha, morsan och farsan. Hoppas morsan inte skulle vara där, för det blir högt. Så jag vill, den här låten, den ska ni fan sjunga med på. Det ska vara för mina föräldrar. För de har satsat allt på för att jag ska kunna göra det här. Den här heter All Hail Caesar! Thank you.
kvar. Jag såg en kille med Black Wings tröja här. Den skivan är en milstolpe i svensk korrekt historia, säger de. Där slår han det. Fan, bra smak. Jag vet inte. Men... det här är i alla fall en låt från den skivan. Genocide! Njut av resten av kvällen med Bullet och Wasp. Fy fan vilken line-up!
Ja!